Välkommen tillbaka till lite mer Fortnite här på kanalen. Idag tänkte jag ge er mina 10 bästa tips och tricks både för att vinna mer dueller och vinna mer games. Innan vi drar igång videon vill jag bara påminna om att lämna en like och för alla som är nya att klicka på den lilla röda knappen där det står prenumerera för mer Fortnite-videos. Släng gärna en kommentar på ert bästa tips, för givetvis är inte jag något proffs utan jag kan också lära mig nya saker. Det finns ju väldigt mycket mer att både tänka på och att lära sig. Tips nummer 1, landningen. Vi börjar med det självklara och det är landningen. Jag rekommenderar inte att man landar i de största städerna. Det finns gott om mindre platser på kartan med mycket loot på. När man störtdyker så gör inte det rätt över den platsen som du har tänkt att landa på, utan försök snarare att dyka en eller två rutor innan den platsen. Sen svävar man bara resten av biten. Jag ser fortfarande folk som svävar 100 meter upp i luften när jag sätter min första fot på marken. Försök inte heller att sikta mot något berg eller mot stora träd. Aima istället mot raviner eller mot havet, alltså öppna platser. Då kommer man lite längre ner. Tips nummer 2. Kistor. När man väl har landat så skulle jag rekommendera att man lär sig var kistorna har en chans att spåna. Och att man lär sig en rutt där det faktiskt finns ett par stycken att plocka. Jag vet att det inte alls är många som gillar Moisty Mire till exempel, men på en bra dag så kan du ha chans att hitta i alla fall 6 kistor där utan att man ens stöter på någon annan motståndare. Tips nummer 3. Ammolådor. Samma sak gäller egentligen för ammolådorna. Kanske inte att just man ska komma ihåg var de finns någonstans, men försök i alla fall att plocka allihopa du ser. Annars sitter man många gånger i slutet med en RPG utan några skott i, eller så kanske man inte kan skjuta ner någon annans bas för att man bara har ett magasin kvar i sin AR. Plocka verkligen alla ammolådor man kan hitta. Det är ett jättebra tips. Tips nummer 4. Använd pots. Använd shield potsen när du får dem. Nu finns det även de små varianterna som bara tar någon sekund att dricka upp. Istället för att springa in i någon annan som har en hagelbrakare och skjuter HS på dig, som i sin tur tar dina pots och löper vidare med 200 HP. Jag tycker ofta att man stöter på folk som faktiskt har en shield pot i sin inventory. Särskilt de stora där de bara springer runt. De har inte tid att dricka upp dem. Gör alltid det. Drick alltid upp potsen innan ni springer vidare. I den mån det går såklart. Tips nummer 5. Farma rätt. Gör inte så många andra och stå och slå ner stora hus bara för att få tag i 100 wood. De stora träden där grenarna hänger ner till marken ger dig till exempel mycket mer. De kantiga stenarna ger till exempel mer än vad de runda gör. Så farma alltid ihop lite drygt 200-300 wood i början så att du har i alla fall att skydda dig. Resten kommer man sen att loota upp när man dödar motståndarna. Tips nummer 6. Stormens öga. Försök att förutspå vart stormen ska hamna framåt slutet. Det brukar oftast bli vid en högre backe eller ett berg. Själv försöker jag alltid att göra det och bygga en mindre bas på den höjden och sen få se om jag har rätt. Är det fel så bara springer jag vidare och försöker ta över nästa. Och skulle det vara rätt så för tusan bara bygga en högre och en större bas. Sen har man high ground och en jäkligt bra position. Tips nummer 7. Var aggressiv. Med detta menar jag att man försöker jaga i alla fall ett par kills så att man inte blir stående i ett enda hus. Du får både mer material, skott och även vapen så att man inte sitter med en shotgun och en revolver utan skott i slutet av ringen sen. Ta även high ground. Bygg över dina motståndare så att du har övertaget. Blir både lättare att träffa och även att göra HS. Sitt inte heller och vänta på rätt tillfälle. Bygg en ramp och skjut. Det är ingen som vet hur mycket HP-killen som springer där borta har. Han kanske bara har 10 HP och med ett skott så är det din kill.
Och sist, om det skulle vara så att du kör duo eller squad, försök att pusha om det är så att ni har fått ner en eller två stycken. Ska de då stå och ressa varandra och heala och så vidare? Det är 10 sekunder bara för att få upp dem på ressen, och sen även healingen därefter tar ju extra sekunder. Så pusha på dem när de står och är oberedda, så har ni säkert en kill eller två där. Tips nummer 8. Switcha vapen. Försök alltid att vara snabb på att byta vapen. Står du med en sniper och skickar iväg ett skott, så är det bättre att man byter vapen nästan innan skottet ens har träffat och försöka få ner motståndaren med en AR än att man ska ladda om och försöka träffa med snipern igen. Om det kommer en kille springande mot dig, försök att träffa några snabba AR-skott, men upp med en shotgun sen när han väl kommer nära och var beredd istället för att bara stå och hålla in knappen. Då missar man säkert 10 skott och sen så kommer han fram med sin hagelbössa så skjuter han ner dig istället. Tips nummer 9. Loota rätt. Har man ett fullt inventory och spammar på loot-knappen, så vet alla att man står och fipplar med vapen hit och dit och man råkar göra fel titt som tätt. Men om man istället har yxan framme och går loss på den knappen som man använder, så lootas bara skott, material och sånt som faktiskt stackas, till exempel både små shield potions och bandage. Tips nummer 10. Bygga. Detta är väl den egentligen viktigaste och även självklaraste punkten. Man ska alltid bygga. Bygg när du blir skjuten, bygg när du ska skjuta och bygg väggar för att ta dig från punkt A till punkt B när någon siktar på dig. Något jag även rekommenderar är att binda om knapparna. Jag bygger själv en vägg på Q och jag bygger ramp på F. Och det är inte alla som vet, men man kan faktiskt bygga väggar igenom ramper. Så är du snabb på dina binds så kan du köra först F och sen Q. F, Q, F, Q. Då bygger du först en ramp, sen vägg, ramp, vägg. Och då blir det svårare för motståndaren framför dig att skjuta ner basen. Är du inte i slutcirkeln och ska bygga slutbasen, så använd nästan alltid wood. Det byggs färdigt snabbare än både sten och metall, vilket betyder att det krävs minst 3-4 skott extra på wooden än på vad det gör på de andra materialen. Det var mina 10 tips som jag hoppas att kanske kan hjälpa någon att bli lite bättre, eller om det var något som du inte redan visste eller har tänkt på. Glöm inte att gilla videon och lämna gärna en kommentar om era bästa tips. Som jag sa, jag är inget proffs och självklart kan jag lära mig nya saker. Glöm inte även att prenumerera om det är så att du vill se mer Fortnite-videos i framtiden. Ha det!